Så i förra avsnittet så hittade vi en manapump där vi försökte levela upp. Men vi fick ingenting av monsterna där. Så jag kollade i diskussioner på Steam och det verkar som att experience inte existerar i spelet. Så mysteriumet om hur man får en ny level är fortfarande där. Vi hittar också en stad åt Danne som gör att han kan teleportera till oss. Där vi hittar en dansande elefant senare. Vi vandrar vidare mot en stad men hittar en ond portal på vägen. Och det är där vi fortsätter nu. Oh shit, han blev arg. Jävlar vad han springer. Okej, vi tar bara en till. Jag låter han springa lite grann. Ah! Jäklar vad... Mm! Ah! Jag hade sex liv. Men vänta, vissa har mycket mer hopp än de andra ju. Ja, vi får ta en i taget. Här kommer han. Hur många var det helst? Okej, men jag kan köra en sån här Doom-grej. Ah! Jäklar vilken Doom-grej du gjorde. Och så kör jag kometregn i rumpan. Ja, vänta. Nu finns det fler av mig här. Finns det fler av dig? Ja, fast han dog fan på en sekund. Så det... Varför är du helt svart, någon? Eller... Ja, det är Danne som är helt svart. Det är min andra person. Det är två av mig här. Ah! Alltså, du är liksom Shadow. Är det min specialattack? Kunna göra en till lika svag Ranger? Lika svag Ranger, älskar. Vi måste vara så jävla fega att vi måste springa ifrån pyra hela tiden. Konstant tills vi har superattacker. Och då kan vi använda den någon gång ibland. Vem är det här? Ja, det är du. Jag sa precis innan. Jag ska komma ihåg vem du är. Men hur kan man tajma nu djuren nu sen? Det är inte någonting vi behöver oroa oss för just nu mitt innan ett krig. Jag vill en apa fortfarande. Du vill ha en apa, men du har för stora bananer, för fan. Okej, Marcus, är du redo? Ja, jag är redo. Åh, jävlar, är det spanar fyra bärs. Gubbar hela tiden, eller? Jag tror du spanar faktiskt nu. Alla har kommit nu, gubbar. Ja, nu, Andreas. Ja, vänta. Du är på väg tillbaka. Nej. Jag kan köra. Ge dem alla. Ja, det var nice. Mycket skor. Nej, nu efter Danne. Nej, de springer tillbaka. Nu jävlar. Oh, jävlar, det är satt gött. En bomb, jag tar den. Han springer. Han är efter mig. Han dricker potions. Jag tänker om vi dör alla dem så kanske vi kan gå in i portalen eller någonting. Fast det måste ju vara helvete där inne. Ja, det är det. Det ser ut som helvete. Portalen verkligen. Det är ju imps också. Vi måste döda dem på något sätt. Oh! Det känns som de kommer tillbaka där borta hela tiden. Vi spanar väl. Ja, då. Men har de kommit tillbaka nu igen? Ja, det har de. Har någon faktiskt sett någon spana? Ja. Ja, fan, det kanske inte är någon idé att vi försöker oss på rötterna. Ska vi prova lökarna borta och se om de sparar någonting? För det är olika mobb sparar säkert olika saker. Ja, vi tar lökarna. Okay. Ja. Någon tar alla och lägger i. Jag tänker vi tar alla. Tar några till här. På en gång. Ja. Alltså, ja, det är lättare att ta alla på en gång. Jävla vad är de här? Nej, fuck, jag dog. Du minns hur riktigt är. Varför springer han iväg? Han springer till Andreas, hon är jättelångt bort. Hur vet han ens vagn igen? Alltså? Han visste bara, han kommer dit bort. Vi dör han där igen. Ni får ju springa med varandra. Att jag har... Oh my god. Okay, ni springer på alla i cirklar. Jag har inte bara kolla på er. Mungstall, alla i cirklar. Det var en julgransgrej alltså. Jag har ingen superattack. Jag kan bli en till av mig. Det är det enda. Men vadå, en lika värdelös version? Ja, exakt. Det är två tuntar. Det är som två myggor liksom. Två tuntar. Nej, jag skulle precis göra. Superattacken tog i luften. Jag vill ha en stad någonstans. Ja, vi måste till en stad. Det är typ största prioritet. Någon stad där inte alla i befolkningen är stenar. Gör en liten liv. Jag tänkte bara springa in i portalen sen regna. Temperaturen håller på att bli jättekall så fort... Eller varm. Ja, men vad fan, jag hänger med, Andreas. Alltså, vi kan ju fortfarande... Alltså, dör. Vi kommer ju det bästa när. Kolla lite på kartan en gång. Kolla på kartan en gång. Ja. Ser ni om jag sätter ut en stjärna? Nej. Ser ni om jag sätter ut en stjärna? Ser ni om jag sätter ut en stjärna? Nej. Jag kan sätta ut mängder av stjärnor. Jag med. Okej, du chargear in och stannar där och så springer vi efter. Ska ni hoppa in där? Okej. Okay. Ja, du får också dra din attack där, eller? Okej, okay, jag gör den först då. Så medan jag springer in så chargear den, okej. Okej. Okej, let's go. Kommer jag kunna gå in i den? Charge! Okej, okay, det gick inte så jävla bra. Vill du testa gå in? Gå in i portalen!
Man kan inte komma in. Jag hoppar igenom. Ja, fan, det gick inte. Måste man döda dem då, eller vad? Ja, man kan döda portalen när någon liv. Åh! Kan vi döda portalen? Det med den 3000 liv. 5000. Jag sa fel. 6000. Men det går typ, alltså... Är det höjs den varje gång det kommer vi alla kommer vi. Är det det de gör? De spanar portalen eller de healar portalen? Ja, de healar portalen, portalen healar inte dem. 6000 liv någonting nu. 8000 någonting liv hade den för mig. Jag dog. Nej, den är ju ner. Ja, vänta. Vad fan, den ändrar ju hela tiden. Ibland har den 8000, ibland har den 7000. Alltså, nu har 5000. Ja, ibland har den 5000. Men man får ju liv här att den är. Åh, lägger du så här healing här? Ja, jag lägger som bomb så att alla får poison på sig. För att de dör ju lätt som helst nu. Ja, så länge ni kan hålla dem kvar där. Jag förlorar ingen liv alls. Vad tror du? Jag vet inte, jag healas upp hela tiden direkt. Sådär, poison. Det verkar att... Så länge ni håller dem kvar där så skadar de sig som bara den. Ju fler hits jag gör rad, desto högre skadar jag. De dör så fan, de dör så flugor. Ja. Nej, vi tar den portalen sen. Akta Andreas. Hey man. Okej. Ja, jag har en statuseffekt ju uppe i hörnet. Uppe i vänstra hörnet. Och den påbörjas hela tiden varje gång jag slår portalen. Men om jag får liv hela tiden när jag har den effekten så länge jag slår portalen så kan jag ju döda hur man spelar så. Fast nu gjorde han någonting. Fortsätt slå portalen någon. Jag gör. Ja, den har fått lite tillbaka. Men jag dog instant, för det är någon som gör en inferno-effekt typ. Och den, jag slänger den hjälta på nu. Ja, okej, okay, den dör snart. Den dog. Hey. You destroyed the demon portal. Så. Now the demons can no longer possess the resistance. Det ligger saker här ju, här uppe. Oh. Det ligger någon jävla, vad är det för någonting? Någon jävla båge? Kolla. You destroyed the demon portal. Now the demons can no longer possess the resistance. Vi dör de här snabbare. Jag har så jävla lite HP så att jag måste... Alltså jag har fem HP. Nu står det på kartan att vi har räddat detta stället. Ja, det är en sån här check eller en bock liksom. Jäklar, kolla min nya båge. Jag måste prova de här och skjuta de här. Fick du upp en båge? Jävlar vad stark jag är! Jävlar va? Jag fick nog hatt också, jag har inte kollat riktigt på det på. Jag var så jävla dålig på att pricka det. Jag kollade så att vi fick någonting. Jag fick nya fötter. Fick du nya fötter. Men jag fick ingenting. Du var inte den här dogtrönsen, kanske därför. Ja, för fan. Men ska vi testa att dra oss till Landland med hir? Nej, den är 4 stjärnor. Vi drar hit. Vi drar till Lantar Rocks. Ni kanske inte ser det, men jag har fått ett uppdrag som är precis bredvid. Okay. Det där trädet som sitter i väggen där ser ut som någonting annat längst ner. Jag hoppas de fixar det här lagget i alla fall. Men här är det Lantar Rocks. Är det upp på den här eller? Du har ju dratt med dig hela slime. Nej, vi måste klättra. Marcus, oh, jävlar shit. Holy shit, nu du jävlar blir det krig. Hey, jag har fullt HP igen. Vad fan? Har du fullt HP? Jag har 5 HP. Hur är det man sitter ner? Oh my god, hur sitter man? Ja, men du bara sitter va där. Okej, Magus. Ja, lås dem. Kör dem. Nu jävlar. Jag gör min megault. Megault? Jag gör min sån där. Okej, de stönnas inte. Nej. Fast de dör ju som flugor. En gloppa ett glas. Glas. Vad är det då? Sviger förbi ett glas. Kan man då glida omkring som bobbling, eller som curling käglor. Jag tror vi ska upp på de här bergen. Jag tror också att vi ska upp på berget. Ja, det finns asgrymma grejer uppe. Ingenting. Absolut ingenting. Okej, då. Det finns 2 slime. Ska vi hoppa upp? Det är inte värt det. Nej. Men du måste ju göra någonting här. Måste du ha. Det är ju skitstor slime, Marcus! Va? Var uppe? Ja, det är ju skitstor grön slime! Var? Den tar vi. Ja, vad fan, vi tar grön slime. Visa den! Vad fan, den är hur stor som helst! Vadå? Den har 6000 Elsa! Den kan vi inte ta. Längst upp, ja. Det är ingenting! Nej, jag såg ingenting! Det fanns ingenting där uppe för mig, jag lovar! Ser du slime? Slimen klättrar du!
Vi är slime där som klättrar. Jag nådde inte upp. Det här var bra, Marcus. Och det här först bara, ah, det finns jättemycket. Nej, det finns ingenting. Och så tjärna kommer upp en stor fet slime. Alltså jag, shit, jag dör med en liten jävla slime. Jävla, alltså. Vart då? Oh, what the fuck är sonen då? Du, Marcus. Den är samma texture som gräset. Ja, det kanske är därför att så. Jag måste kolla videon sen, se om den faktiskt är där. För att, ja, det finns asgrymma grejer uppe. Absolut ingenting. Jag är fan säker på att jag inte såg det. Det ser ut som ett levande träd utan stånne. Ja, det där måste jag ha sett som ett träd. Jag har sex i liv, by the way. Hur sitter man ner? Jag kommer ihåg att man fick liv om man sitter ner. Hur sitter man ner? Det måste ju gå. De har gjort om spelet, vet du. Det är nya tider. Kan du inte bara kolla? Slimen typ. Jag tror slimen... Behöver du, alltså, Andreas? Hoppa, ja, hoppade till sin död. Va? Hoppar slimen ner? Ja. Så? Kolla, slimen hoppar ner. Ner. Nu kan vi ju ta den. Nej, den klättrar upp. Den klättrar upp. Skit. Jag ska skjuta den härifrån. Ja. Ja, testa. Locka den härifrån. Fast då kanske han kommer uppåt. Jo, men det är det vi vill. Ja, han är fast. Ja, exakt. För han försöker klättra upp, men eftersom det är block ovanför han så kan han inte komma upp. Då tar vi honom. Kolla, han dör ju. Ja, ni. Åh, oh, shit, det är slimes här bakom. Jag måste ta honom. Ni tar honom då, så tar jag den bossen. Så vad vi fuskar med. Hur många hits har du, Danne? 93, 95, 96, 97. Vänta, vi kan ställa oss här, Jakob, så kan vi se den lättare. Den har 2000 liv kvar av 9000. Nu har den 1700, 1500, oh, 1300. 1000, ja. Ni är fan skitbra nu. Ja, men han gör ingenting. Ni klarar och klår den här snubben som inte ger något motstånd tillbaka. Det är fan ändå problemet. Nu har jag dödat han. Ja. Det ligger asma items där nu. Vi går ner. Vi måste sova ner nu. Jäklar vad prylar. Oh, mamma. Kan man inte hoppa och sen klättra liksom? Jo. Ja, oh, man kan hoppa, klättra och så spira. Nej! Oh, nej! You received a rare book of crafting. Huh. Alla fick den. Okay. You can now craft rare equipment in the Yaria Plains. Men det är just här, ingen annanstans. Dack, det är jordgubbarna. Mm, jordgubbar. Wait. Marcus har bredvid dem. Oh, jävlar, de är ju farliga som helst. Jag fick ett nytt tool, eller ett nytt, jag fick ett bättre pilbåge. Ja, oh, jag fick också någonting, eller? Ja, jag kolla. Fick iron gloves. Kolla, det här är min nya pilbåge. En boomerang. Jäklar vad den är snabb, kolla. Oh my God, kolla det här var skitbra, Jorgen. Ja, jag har den också, hej. Okej, vad ska vi dra nu då? Laser! Har du laser? Va? Har du laser? Jävlar. Jävlar, vilken laser. Vänta, hur mycket... Och jag dubbla livet nu. Va? Mitt svärd ger mig 200 HP. Jävlar. Jävla sorra svärd. Mina svärd. Vi måste testa våran DPS. Åh, jag gör så jävla mycket skada. Och fruktkorg. Kolla vad mycket skit. Ja, ta den fruktkorgen. Ta den fruktkorgen. Oj, jag släpper en bomb. Jag råkade släppa en bomb. Nej, jag en bomb. Shit! Va? Jag vad är bomb? Du, vi måste hitta en stad innan det blir natt. Vi måste sova bort natten alltså. Jag fick en ring som är bra. Och vad är det? Det var mat. Ginden. Onion ring. Ja, det är till djuren. Åh! Oh, det är så man tamar dem. Sjukt jävla apor. Ja, men aporna kan okay, ju... Okej, vi hittar en stan. Jakob, du har en för stor banan! Jag vet. Det finns ett camp här framme. Vi kan i alla fall sova där, antar jag. Ja, vi drar... En säng. Ja, men en säng var ju väl lika bra som tre. Nej, vänta, vad är det här? Här finns några gubbar. Det är humans. För att alla like andra. Ja, han gav någonting. Okej, man kan inte ens äta fruktkorgen, eller? Du, fick vi någon quest eller någonting? Ja, vi fick Armor Rock. Den är längre upp där. Så fortsätter vi bara en kilometer. Den är ju, det är ju bara en stjärna. Ja, oh, det är skitbra. Vi och det är hangliding över också. Måste vi inte dra till stad? Nej, vi drar till campet, sover där. Och sen drar okay, vi till nästa. Här är några friendly snubbar jag ska bara snacka med. Saken är att vi kanske får hangglider då. Den här är helt raided av snubbar som är level 4. Det här är bokstavligen ett camp för monster som är liksom 40-11 gånger högre level än vi är. Du, men om du kollar under Coral eller Armor Rock.
Om vi är liksom uppe på kartan och Armor Rock är åt höger, så finns det en stad neråt. En brun stad. Va? Ser du den? Brun stad? Ja, det är bruna fläckar i Jag ser inte den. Ska vi dra dit eller? Ja, det är skitnära. Ja. Är det skitnära? Ja, det är det. Just det, jag kan teleportera dem av. Alltså. Just det, fan jävla teleportering. Ser jag. Fusk som fan. De är inte förstenade. Är de inte? Nej. Yes! Oh, första staden som inte är helt förstenad. Alla hittar sängar, okej. Okay. Vänta, jag får prata med några undead. Alla snackar om hangliningen. Jag hittar säng. Jag har gått lagt mig. Där är jag och sover här. Nu är det min säng. Men går det snabbare om alla går och lägger sig, så du borde gå och lägga oss. Jag ska försöka. Det finns fler sängar alltså. Ja. Danne, du lämnar dörren öppen. Det drar. Drar det, Marcus? Ja, det drar. Åh, men om de inte förstenade, kan vi inte då gå in i innet och bara säga till gubben, hej, jag vill sova nu. Ja, man kan betala 10 spänn för att sova den sådär. Om det är fan värt det. Ska vi göra det, men jag menar, nu är vi ändå stan, det kan vi lika väl gå runt och crafta och sånt. Ja, det är sant. Någon kan bara ligga och sova under tiden. Så är det skit där. Yes, man kan byta klass. Vart då? Här hos gilden. Mm. Vilken klass vill du byta till? Ninja. Ja, ah, är det här i mitten som han gör det? Wow. I want to change my specialization to guardian. Va? Vad har jag från början? Men vad menas, eller vart, vad är man? Specialization berserker. Kan man göra det flera gånger? Ja. Nu kan jag fråga tillbaka till Fire ifall jag vill. Ja, okej, men då testar jag byter den. Okej, så nu kan jag heroic shout. Men vad fan gör heroic shout? Hittar du en brunn? Nej, jag har sprungit omkring fast jag inte hittat någon brunn. Jättemärkligt, men jag ligger och sover nu så klockan bara yr. I like hang gliding, ja, jo. Jag har aldrig sett någon göra det, men alla snackar om det. Men vi ska skaffa hang gliding nu, va? Det är väl det som är vår nästa mission. Ja, det är det jag tänkte också. Men ja, jag är redo. Ska vi dra det?